Ja, och nu ska vi fortsätta prata om en bok som påminner väldigt mycket om den här historien, Min fantastiska väninna, och alla de böcker som Elena Ferrante har skrivit. Och det är Kristina Sandbergs Ta itu som har kommit ut på nytt. Ja, precis. Och du är ju mest känd, skulle jag vilja säga, för din trilogi som är prisbelönt, som handlar om Maj. Ja. Man får följa. Och det är också ett sånt där kvinnoöde som många har engagerat sig i. Som är liksom, ibland kan man inte andas riktigt. Nej, precis. Men så är det egentligen när den här börjar också. För det här utspelas inte alls efter krig, andra världskrig, utan det här är så sent som på 70-talet. Mm. Och ändå finns det likheter. Mm. Att den här kvinnan Maria lever i ett äktenskap där hon känner att hon kan inte andas. Mm. Och utifrån sett ser det jättebra ut. Två barn. Mm. En man som verkar trevlig och sen kan hon ändå inte andas. Nej. Och tro varför det egentligen är så. Nej, men jag tänker att Maria befinner sig i den här krocken mellan husmorskraven som ställdes så hårt på Majs generation under efterkrigstiden. Mm. Alltså att vara en duktig husmor och hemmafru. Men så har 70-talet kommit med sin på många sätt fantastiska frigörelser och tankar på att kvinnor ska ha en egen yrkeskarriär och så. Så Maria lever ju i det, men också på att vara självförverkligad och göra något mer av sitt liv. Det är ett krav på det. Det är ett krav, och Maria är en sån person som väldigt starkt upplever kraven. Jag tänker mig hur världen tränger sig på henne. Hon har ju just i inledningen av Ta itu börjat läsa konsthistoria. Mm. För det är där tänker hon att hon ska hitta ett eget rum och ett eget uttryck. Och då reser hon hemifrån. Ja. Och lämnar sin man som får ta hand om barnen, som hon har gjort tidigare. Ja, precis. Och där så ställs ju också krav på 70-talet om att man ska vara så fri i sin sexualitet. Ja, jag tänker faktiskt att det är en av anledningarna till att den inleds ju med en ganska sjaskig, får man väl säga, otrohetsscen. Mm. Där Maria har ett samlag med sin lärare. På konst. Och hon ligger bara helt passiv och tycker att det är helt förfärligt alltihopa. Det är nästan som en våldtäkt, känns det som, fast hon har gått med på det. Ja, precis. Mm. Jag brukar se det som att i den där scenen så utsätter sig Maria, men hon blir också utsatt. Mm. Så att hon kommer ju in i en ny miljö med nya hierarkier som hon måste förhålla sig till. Det blir ju inte riktigt den här förlösningen. Hon kommer inte från en studievan familj eller sådär, utan det är en helt ny värld att kliva in och i. Och då är det ju lätt att det ses som någonting onödigt. Du kan väl vara nöjd med det du har? Precis. Du har ju allt det här som... Det är skrämmande med hennes vilja att göra någonting annat, och dessutom något så abstrakt som konst, konstvetenskap. Ska du ha det till? Vad ska du ha det till? Mm. Men det är också en person som ju går mer och mer in i sig själv. Mm. I något som ser ut som en depression. Ja, det tänker jag att det är. Det är en skildring inifrån av en depression. Mm. Lite grann var det så när jag skrev den att jag har ju hela mitt författarskap velat liksom lyfta in genrer som brukar betraktas som låga eller inte riktigt, ofta får de ett kvinnligt epitet. Så hästboken i min andra roman till exempel, den vill jag få in i vuxenlitteraturen. Som manliga kritiker tyckte var några gjorde så, andra, och så några kvinnor tyckte de var fantastiska, och några män också. Men och i den här tredje romanen Ta itu, då leker jag lite med bekännelselitteraturen som var stor på 70-talet. För Maria är ju en jag-berättare, men det är också så att det är mycket hon undanhåller oss läsare, för hon har inte riktigt ord för det. För det tänker jag också, för att kunna uttrycka sig och för att kunna berätta om sig själv så måste man ju ha tillgång till språk och titta in på sig själv och vad är det jag känner, vad är det jag behöver. Hon har inte riktigt det. Och hon känner sätta ord på de här känslorna som inte hon vet själv vad det är. Nej, hon vet inte riktigt, vad är den här ångesten, var kommer den ifrån, var kommer rädslan? Det handlar ju mycket om rädsla. Rädsla för andras blickar på henne, vad de ska tycka. Mm. Och det blir hotfullt. Mm. Och det är ju också en del i en depression att världen kan upplevas som väldigt hotfullt. Sen är det ju en relation väldigt svårt för den andra, ännu svårare kanske för den andra att begripa. Ja. Vad är det som händer? Vad är det som händer? Har jag gjort fel eller vad är det som händer? Och varför är du inte nöjd? Ja. Mm. Men tycker du att det verkar lättare att tala om det idag? Jag tänker att det är ganska dubbelt. På sätt och vis är det lättare. Jag tror att vi har en annan öppenhet kring att prata om psykisk ohälsa och ångest och så. Men samtidigt så visst finns det tabun kvar också kring det. Det är ett svaghetstecken. Det är ett svaghetstecken. Och det vill ju jag gärna skriva om det vi betraktar som svagt. Och så lyfta det. Och så liksom, för det är inte, för jag kunde få reaktioner på Ta itu från
faktiskt framförallt kvinnliga läsare som blir väldigt arga på Maria att hon gör som hon gör och sådär. Och jag tänker, och dömer henne väldigt hårt. Och det tror jag är just, hon är en mamma, hon ska inte göra sådär. Hon ska inte bli deprimerad och så. Men det är ju ingen som frivilligt... Hon ska vara nöjd, hon ska vara lycklig. Men det är ju ingen som frivilligt går in i en depression. Mm. Det är ju liksom, det är ju en sjukdom faktiskt. Så att det... Har du tittat lite grann på hur förhållandet till psykisk ohälsa var under 70-talet? För när vi tittar på 70-talet nu så ter det sig så öppet. Ja. Och fördomsfritt och så vidare. Nej, jag tror tvärtom att det var förhållandevis vanligt med just lugnande mediciner och så där. Som man har ju lite grann, får man väl ändå säga, också experimenterat lite på kvinnor som inte mår bra och så där genom historien. Varför är de inte nöjda som mödrar och liksom hemmafruar under den tiden? Och det, jag kan inte belägga med siffror, men jag tror inte det var ovanligt med psykisk ohälsa. Vi hade ju uppe här att kvinnor i de bloggar, kvinnor till exempel nu med mammabloggar och så, är väldigt hårda mot andra kvinnor. Och de här bloggarna som skriver känner också att kvinnor reagerar väldigt starkt och fördömande och strängt. På ett helt annat sätt än män beskriver när de börjar prata om sina, eller blogga om sina pappa tankar. Det har du finns tankar kring varför det är så, moderskapet är så omhuldat och strängt? Jag läser just nu en bok av Joyce Carol Oates, hennes senaste. Och hon skriver där om sin autistiska syster och hur hennes mamma då under 60-70-talet blev anklagad för att det var hon som hade orsakat autism hos den här systern. Vilket det ju naturligtvis inte var. Men det finns en historia av att kvinnor har dömts för hur deras barn mår och vad de får för hälsa och framtid väldigt starkt genom historien. Så att det är väldigt laddat kring Maria moderskap. Maria känner ju också det, att hon är rädd att hon inte ska vara mamma och det ska påverka barnen så att de blir... För det finns som röster i samhället. Mm. Jag är ju psykolog, inte minst inom psykologin. Har det ju funnits många sådana tankar som i onödan skuldbelägger kvinnor. Och lite grann lättar bördan lite för mycket från männen. För de måste ju också finnas där och ta ansvar i föräldraskapet. Hur hanterar du det där själv? Man kan ju vara psykolog och författare och allt möjligt, men sen kommer det till ens egen verklighet. Jag tycker ingenting har varit så omvälvande som att själv få barn och konfronteras av alla de här olika tankarna. Liksom så att jag påverkades jättemycket av det. Av vad andra tyckte? Av vad andra tyckte, av vad experter tyckte, sömnråd, allt möjligt. Det tog ganska lång tid innan jag kunde landa i mig själv och tänka att nej, men det här liksom får lite perspektiv. Jag kan ta som ett exempel att barnen ska sova i egen säng eller inte. Då kan man ju behöva bara tänka, det tar ett tag innan man kan se, ja, men hur har det sett ut historiskt? Hur länge har vi sovit i egna sängar? För då fanns det den här bilden, om inte det lilla barnet kan sova i egen säng kommer det aldrig bli självständigt. Och där tänker jag att det kan vara lättare för när man hade mormor och farmor. De kanske var auktoritära och stränga, men de sa, det där löser sig. Det löser sig. Ja, men idag finns det en osäkerhet kring allt. Ja, och den tror jag började ganska tidigt under 1900-talet. Det såg jag när jag skrev om Maj, då det var den här väldigt strikta barnuppfostran. Mm. Amma var fjärde timme. Det skulle liksom passa ett regelverk nästan. Mm. Och så förändrades det. Så att vi har alltid många olika regler att förhålla oss till just i egenskap av mödrar. Du, den här har förlaget valt att ge ut, och du också, som nytryck. Varför just den här? Tyckte du att den passar in i vår tid? Och så att den just, den tar ju på sätt och vis vid där romantrilogin om Maj slutar. Den slutar 1970, och det här är då sent 70-tal. Så det här är liksom vad som kommer efter när husmors- och hemmafru-eran är över på sätt och vis. Det blir inget mer av Majs historia? Det blir det inte nu. men jag får ju jätteofta frågan om en fjärdedel. Har du något som ligger och pyr? Jag tänker att Majs liv fram till hon blir gammal är minst lika intressant. Så tänker jag. Men du sitter inte och skriver just nu. Men jag måste göra nu. Något annat. Du måste göra något annat emellan. Jag tror det, för att annars skulle jag liksom... Jag måste hitta ett nytt språk och ett nytt sätt att berätta. Och sen kanske det går att återkomma, jag vet Beroende på att det här blev så mycket uppmärksamhet kring det, så att du tappade bort det? Nej, jag tror jag var färdig med det. För min liksom konstnärliga utveckling måste jag göra något nytt. Mycket handlar ju om att man vill hitta någonting nytt i sitt skrivande. Så egentligen är Maj-trilogin en reaktion på att ta itu, som är mer återhållen och kortfattat berättad än romantrilogin som är väldigt
detaljerad och flödig. Och sen finns det ju ett annat bra sätt att fylla på, det är att läsa. Läsa är det bästa. Läsa och läsa och det är läsa. Det allra bästa. Ja. Så nu har vi, för er som inte har läst det, två bra böcker. Dels för Ante som vi pratade om tidigare och Kristina Sandbergs Ta itu. Tack så mycket för att Tack du kom hit. Tack för att jag fick komma. Och vi fortsätter att läsa, eller hur? Ja, absolut. Mm. Det är det bästa.